Número 6 eller nummer 5. Skrive decimalform, så har vi A. 5 promille. Det betyder vi har 5 tusendelar. Så har vi flytta kammatecken 5, 3 gånger 1, 2, 3. Det måste vara 0,005. B. 15 promille. Så har vi 15 tusendelar också. Så får vi 1, 2, 3. Så har vi 0,015. C. 2 ppm. Nej. 2 ppm, det betyder 2 miljondelar. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så har vi 0,1, 2, 3, 4, 5. Och sen 2. Så 1, 2, 3, 4, 5. Precis.